Men goddag, goddag! Jag har gjort en webbsida och på den här webbsidan så har jag bytt eh, fonter på både rubrik och eh, på löptext. Ofta när man har andra fonter som man blandar in i spelet så kan det vara som så att de här fonterna som man har valt ser ganska lika ut mot eh, så att säga standardfonten. Av den anledningen så vill vi felsöka och se till att det verkligen är rätt font som är vald. Jag har gjort en liten webbsida som har H1-fonter och H2. Den har dessutom löptexter här. Okej, okay, om vi tittar på stilmallen så har jag import och jag har gjort en fontface och eh, All text på sidan ska använda sig av robottofonten, det vill säga löptexter och så vidare ska vara i robottofonten. Och, och sen så har jag sagt att jag ska använda blockletter på H1 och H2. Blockletter har vi här uppe och den är definierad i fonts precis som vi nyss har lärt oss. Sådär! Funkar det här då? Vi hoppar till webbsidan och Högerklickar exempelvis på den här rubrikfonten som då borde vara blockletters och här har vi löptext som borde vara roboto. Vi kan ta börja med löptexten. Jag markerar något ord i Firefox, högerklickar och säger inspekt. I inspektorn så får jag upp att löptext, står det skrivet här, ska använda sig av Roboto-fonten. Men är det verkligen robotofonten? I den högra delen av inspektorn finns det lite olika tabbar här. Det finns en tab som heter Fonts. Om du inte ser den så kan du klicka på pilen nedåt, Show all tabs, och markera font där. Här ser vi då att den fonten som faktiskt används på sidan, den fonten som faktiskt blev renderad. Är fonten areal? Det är ju helt fel. Jag ska ha robottofonten och inte någon arealfont. Jag har inte ens sagt ordet arealfont. Men under fondstabben så kan jag se vilken font som faktiskt används på sidan. Okej, nu behöver jag felsöka. Jag går till sidan här och ser uppenbarligen ett fel direkt. Varje gång som jag använder mig av ordet e-at-import i en stilmall måste den raden ligga överst. Den första raden i en stilmall ska vara import. Om jag har en import med så ska alla imports ligga längst upp i stilmallen. Så det jag behöver göra är att flytta den här raden längst upp i filen. Jag kan flytta raden genom att kopiera den och klistra in eller ännu bättre. På tangentbordet håller jag inne Alt-knappen och med pil uppåt och neråt, Alt-knappen inne hela tiden. Med pil uppåt så flyttar jag helt enkelt importraden och lägger importraden längst upp. Sådär! Nu stämmer det där. Import är den första sak som stöts på i min css fil Jag hoppar tillbaka till webbläsaren och trycker på Reload. Hmm. Det där ser, mm, det ser ut att vara bättre men mm, jag trycker på... Jag håller inne shift och trycker på reload. Där. Nu laddade jag om sidan på riktigt så att säga. Shift reload gör en hård reload och med löptexten markerad. Jag kan även se här visuellt men det är inte det vi håller på med nu. Med löptexten markerad ser jag under fondstabben att fonten är Roboto. Bra! Då har jag löst problemet med att den felaktiga eh, löptextfonten dök upp. Men fungerar rubriken? Ja, vi tar återigen och markerar ett stycke rubrik. H2-fonten här uppe exempelvis. Den ska använda blockletters men återigen om vi under fontstabben tittar på vad som faktiskt hände så verkar det vara Bold som visas upp där. Någonting är alltså fel. Återigen, något är fel med min rubrikfont så in i CSS-filen och kolla. Jag definierar fonten här. Jag ger den framförallt ett namn som är blockletters. Och sedan när jag använder den så använder jag blockletter. Nej, det där verkar ju inte vara helt rätt. Jag skulle kunna skriva ett S här för att stava det på samma sätt på båda ställena. Men jag gör alltid så här istället. Sådana där ord är viktiga att stava rätt på. Så jag kopierar hela det där ordet. Ctrl C eller Cmd C. Och där jag ska ha det Command eller Ctrl V för att klistra in det. Nu vet jag att jag garanterat har stavat rätt på stället där jag definierade fonten och stället där jag använde fonten. Så nu stämmer nog det här. Jag sparar den där filen, hoppar tillbaka till webbläsaren och trycker reload. Ja, I det här fallet syns det tydligt att jag inte behövde Shift-reloada för precis som vi anade så med ett rubrikord markerat här nere så ser jag att den fonten som används helt enkelt är fonten blockletters. Om jag tittar på till exempel layout eller något liknande så ser jag att det helt enkelt är, om vi tar computer till och med, så står det här att det är blockletters-fonten. Men det är först när jag trycker på fontsknappen här som jag ser vilken font som faktiskt blev renderad. Så på det sättet gör du för att felsöka dina fonter och för att se till att det är den fonten som du hade hoppats på som faktiskt dyker upp på sidan. Här kan vi för övrigt se också att när jag skapade fonterna så sa jag att Body skulle använda sig av robottofonten. fonten den är överstruken den där och anledningen till det är att det finns en ännu mer specifik regel som säger att H1 och H2 ska använda sig av den där blocklettersfonten. Så av den anledningen så gäller inte den där regeln. Den här regeln är mer specifik och eftersom den inte gäller så kommer den att bli överstruken och jag ser vilken av de här raderna som faktiskt används istället. Så på det sättet så kan vi då se till att våra fonter funkar och för att göra en liten recap av det hela Importraden eller att importraden måste vara den första raden som dyker upp i css filen Jag kan inte byta på dem. Det är det här blir fel därför att nu är fontface den första raden och inte importraden. Så importraden måste vara den första raden i filen. Att stava rätt är mycket viktigt. Och den sista saken för att se vilken font som faktiskt används så. I inspektorn finns det en tab som heter just fonts Som berättar vilken font som faktiskt blev den renderade fonden på sidan. Så där, på det sättet så kan du göra för att eh, se till att de fonterna du faktiskt säger att du vill använda dig av är de som faktiskt används på sidan. Tack för mig.